Kom hem till mig och fixa det så säger jag hem att jag ljuger i så fall. Du ljuger. Jag har redan försökt. Det går inte men att lägga. Färre. Ja, just det. Din lilla kuksugare. Jag har ingen poppare. Kan du se vad jag ska ta? Om du skulle lägga upp någon video på din blogg.